Hej, Marika Bergman Lundin här. 19 år, kom från Göteborg. Spelar central inne mittfältare i IK Uppsala. Det jag inte gör när jag spelar fotboll är att ligga på soffan och kolla Netflix. Och här kommer fem snabba med Marika Bergman Lundin. Ostbågar eller ostbollar? Ostbågar. Hemmamatch eller bortamatch? Hemmamatch. Skräckfilm eller romantisk komedi? Romantisk komedi. Vårsäsong eller höstsäsong? Höstsäsong. Snosa eller gå upp direkt? Snosa.